gratis till Premier League. Allt du behöver göra är att gå in på www.kanalplus.se och svara på några frågor. Så kanske det blir just du som får möta mig här i veckofinalen i Premier League-lördag. Lycka till, det kommer du att behöva. Den som har tävlat på vår hemsida och kvalificerat sig till den här veckofinalen är Mikael Bergman i Storvreta. Hallå Mikael. Hej. Välkommen till oss. Tack. Hur mycket har du laddat och tränat inför den här möjligheten att utmana Jonas Dahlqvist? Ja, jag har inte tränat så mycket. Det kanske inte behövs. Nej, jag hoppas inte. Vad har du för favoritlag i Premier League? Manchester United. Får jag säga grattis till ligatiteln? Ja, tack. Okej, okay. Jag ville bara kolla om ni tagit ut det här på förhand. Okej, okay, då är det så här att ni har möjligheten alltså att tävla på Kanal Plus hemsida för att komma till den här veckofinalen. Gör du det har du möjligheten, precis som Micke eller Mikael. Vad vill du heta, Mikael eller Micke? Micke, goda. Ja, precis som Micke, att utmana Jonas. Det resultatet Micke kommer få, det går han vidare med till vad som är själva finalavgörandet. Och då handlar det om att den som får flest poäng som har utmanat Jonas vinner en resa för två personer för att se valfri Premier League-match. Vilken skulle det vara i ditt fall, Micke, om du vinner? Vilken match? Ja, om du får välja vilken match som helst under en Premier League-säsong, vilken vill du se? Manchester United-Liverpool. Ja, det kan vi förstå i och för sig. Okej, då behöver vi en ordningsman också och den placerar vi här borta vid pingistavlan. Det är Thomas Sandqvist, vår utmärkta studioman som är ordningsman idag. Du ger mig frågorna, tack så mycket, och så sätter du på lurar på Jonas, för nu ska inte Jonas höra de frågorna som kommer att läsas upp. Det är nämligen exakt samma frågor som du, Micke, kommer få som jag kommer läsa till Jonas sen. Det är 10 frågor under 60 sekunder och det är max 60 sekunder du har på dig. Kan du inte svara på frågan så har du rätt att säga pass. Okay. Och då går jag omedelbart vidare. Har du snappat reglerna? Ja. Bra. Frågan är om programledaren har det, men det är en annan historia. Vi sprättar tävlingskuvertet och som ni ser så är det Offside, fotbollsmagasinet Offside, som ser till att vi får de här frågorna. Okej. Okay. Ja. Är du, Micke, beredd? Ja. Då kommer du få 10 frågor och du har 60 sekunder på dig. Då startar vi i detta nu. Fråga 1. På vilken arena spelar Wigan sina hemmamatcher? JD Stadium. Fråga 2. Från vilket lag värvade Chelsea Nicolas Anelka? Bolton. Fråga 3. I vilken stad spelar Aston Villa sina hemmamatcher? Birmingham. Fråga 4. Fredrik Ljungberg gjorde mål i sin Arsenal-debut. Mot vilket lag? Man United. Fråga 5. Till vilken svensk klubb har Peter Crouch varit utlånad? Hässleholm. Fråga 6. För vilken italiensk klubb har Tottenhams Robbie Keane spelat? Inter. Fråga 7. Hur många gånger har Liverpool vunnit Premier League? 18. Fråga 8. Vilken spelare gjorde det första ligamålet på Emirates Stadium? Olof Mellberg. Fråga 9. Vem vann Premier Leagues assistliga förra säsongen? Pass. Fråga 10. Vad heter Aston Villas lagkapten? Martin Larsson. Då går du tillbaka till fråga 9, den enda du passade på. Vem vann Premier Leagues assistliga förra säsongen? Lampard är ditt svar. Tack så mycket. Vi ger inte rätta svaren riktigt ännu, utan vi ska låta Jonas vara med och tävla först. Sen går vi igenom alla rätta svaren. Ja, gott så länge, Micke, häng kvar bara. Så ber jag Jens att kalla på uppmärksamheten från Jonas. Välkommen in i tävlingen. Tack så mycket. Du kan, det där var ett himla liv, de där lurarna. Ja, det var Las Vegas. Bra CD. Väldigt högt. Offside har komponerat 10 frågor. Jonas, du har 60 sekunder på dig. Ja. Kan du inte svara har du också möjligheten att säga pass. Okay. Är du beredd? Ja. På vilken arena spelar Wigan sina hemmamatcher? JDB Stadium. Fråga 2. Från vilket lag värvade Chelsea Nicolas Anelka? Det var från Bolton. Fråga 3. I vilken stad spelar Aston Villa sina hemmamatcher? Birmingham. Fråga 4. Fredrik Ljungberg gjorde mål i sin Arsenal-debut. Mot vilket lag? Manchester United. Fråga 5. Till vilken svensk klubb har Peter Crouch varit utlånad? IFK Hässleholm. Fråga 6. För vilken italiensk klubb har Tottenhams Robbie Keane spelat? Inter. Fråga 7. Hur många gånger har Liverpool vunnit Premier League? 18. Fråga 8. Vilken spelare gjorde det första ligamålet på Emirates Stadium? 10 januari. Fråga 9. Vem vann Premier Leagues assistliga förra säsongen? Fabregas. Fråga 10. Vad heter Aston Villas lagkapten? Gareth Barry. Fan, jag vet ju att det var Mellberg som gjorde första målet på Emirates. Jag kom på det nu efteråt. Du var väldigt snabb. Man får alltså inte backa åt de frågorna. Så vi låter tiden så sakta ligga klinga ut. Jag kan säga det när det gäller ett av svaren här. Att du sa IFK Hässleholm, vilket är helt rätt.
Du, Micke, sa bara Hässleholm, men vi godkänner det också givetvis. Jag vet inte om Martin Ingvarsson, domaren från Hässleholm, har några synpunkter på det. Han kanske skulle avgjort det där. Okej, medan vi räknar samman era poäng så kommer jag nu att redovisa rätt svar på respektive fråga. Vilken arena spelar Wigan sina hemmamatcher? Det är JJB Stadium, det kunde båda. Från vilket lag värvade Chelsea Nicolas Anelka? Det var Bolton. I vilken stad spelar Aston Villa sina hemmamatcher? Det är Birmingham. Fredrik Ljungberg gjorde mål mot, just det Micke, Man United, ditt gäng. Till vilken svensk klubb har Peter Crouch varit utlånat? Som sagt, IFK Hässleholm. Fråga 6, varför vilken italiensk klubb som Robbie Keane har spelat? Och det är mycket riktigt Inter. Hur många gånger har Liverpool vunnit Premier League? Där svarade ni båda 18 gånger. Och det var noll förstås, för det var Premier League, inte ligan. Du sa också som sagt 18, Micke. Vad löjligt. Och rätt svar är alltså noll. För det är Premier League vi frågar efter och inte vunnit ligan i England. Vilken spelare gjorde första ligamålet på Emirates? Det var Mellberga. Vem vann Premier Leagues assistliga förra säsongen? Det var Cesc Fabregas, eller Francesc Fabregas som man så vill. Och fråga 10, Aston Villas lagkapten heter Martin Laursen. Jaha, då går vi över till ordningsmannen. Vad säger du, Thomas? Vad har vi för resultat? Vi landar detta med att Jonas får 7 rätt. Bra jobbat, Jonas. Micke, du får 8 rätt och du besegrar Jonas Dahlqvist i utmaningen. Ja. Du ska veta någon sorts fusk inblandat. Den glädjen du känner över detta, Micke. Ja, det är några till som gör det, tror jag, på redaktionen. Har man nämligen tackat Jonas rätt hårt för det här. Men jag vet att Jonas kommer ladda stenhårt för att komma tillbaka i en revanschmässig position. Grattis, Micke. Tack. Stort av dig. Har du lovat att springa naken till Göteborg eller något sånt där? Nej, inget sånt där. Däremot har jag ju lovat att jag ska sjunga Tina Turners Simply the Best om Manchester United vinner ligan. Och spela in det utanför och träffar och lägga upp på min blogg där det är fruktansvärt allting. Allt på ett helvete. Micke, dina 8 poäng kommer vara med oss hela vägen fram. Vi får se om det räcker för att vinna en resa för att se United mot Liverpool. Tack så mycket för att du var med och tävla. Ha det bra i Storrätta och tack för att ni tittade ikväll och välkomna tillbaka. Missa inte tävlingen på kanalplus.se. Jens ska in där nu också försöka kvalificera sig. Det går att slå Jonas, vi trodde inte det. Hej, hej.